Vi befinner oss i gryningen efter den långa natt som har härjat världen. Efter oss. Efter klimat- och krisundergången. Efter marsstenarna, efter enklavkrigen mellan superföretagens överlevnadsexperiment. Efter att experimenten brutit sig fria och slåss i ruinerna med muterade överlevare. Efter att automaterna utvecklat självmedvetenhet och brutit sig loss ur sina fabriker. Och elitfamiljerna lämnat sina sönderfallande enklaver. Efter att de har förkunnat sig till undergångens arvtagare. Efter de stora krigen mot zonmutanterna och hydran. Efter Hindenburgs bildande och katastrofens första kejsardöme grundats och spirat i nyckfull röta i 2 sekel. Efter att allt som vi är har brutits till skärvor och satts ihop till en ny mosaik. Fast mönster och skuggor från det gamla lever kvar. Vi kan se ekon av oss själva och våra fåfänga strävanden i mutanternas värld. Vi möter klassförtryck och rovkapitalism. Exploratörer som långsamt utforskar den förödda jorden och förslavar de folk och trakter de möter. Är mutanternas folk dömda att upprepa våra misstag? Eller kan klarsynta hjältar styra gryningsrikerna bort från avgrunden innan krig och förödelse återhärjar det som en gång var Sverige? Gryningsland. Flera hundra år efter katastrofen är vårt avlånga land en sällsam vildmark. Knökfull av telepatiska mördarekorrar, terrorrobotar och oberäkneliga naturlagar. Allt sammans är, efter en långdragen skymningstid av kollaps och ofattbart storskalig genmanipulation och ansvarslöst bruk av totalförstörelsevapen. Men sedan ett par hundra år tillbaka har mindre samhällen börjat idka handel, diplomati och utforskar radikalt olika ideologier för att hålla samman. Nu finns en handfull gryningsriken i det som en gång var Sverige. Och de har börjat utforska de ändlösa vildmarkerna och vidriga zonerna. Rensa upp och bygga nytt. Det är nybyggarnas tid. Lycksökarnas och visionärernas. En tid inte helt olik den amerikanska vilda västern. Eller i alla fall vår populärkulturella bild av den. Tekniknivå som 1800-talet. Man kan inte läsa det gamla alfabetet. Bara automaterna och adelsfamiljernas kunskapare kan avkoda delar av de fragment som finns kvar. Vissa maskiner har man begripit sig på och kan nu nytillverka. Som spinnerier, ångmaskiner, bakladdade kadunder och senast en hel konservfabrik. Men inget slår de överraskande många fornmaniker man ännu kan hitta i zonen eller köpa dyrt till sig i städernas basarer. Fornfynd. Det kan verka udda att så mycket överlevt, men betänk att i katastrofens början dog nästan alla människor på jorden knall och fall. Och man efterlämnade sig helt ofattbara berg av redskap och vapen i rosthärdiga material, begravda under miljontals ton av kläder, väl förpackade och oftast i närmast oförstörbara plastiksmaterial. Mycket av det här har mer eller mindre omsorgsfullt tagits hand om av plundrare, fornsamlare, militärer och nationsbildare. Ovanpå det överlevde människan i enklaver under jorden. Och där utvecklades teknologier som det tidiga 2000-talets människor bara börjat drömma om. Kvantdroider, stasisfält, strålvapen och bioteknologiska hybrider mellan plast och kött. Den som kan erövra och förstå sig på sådana mirakel kan vinna stor makt och ryktbarhet i gryningstidens rike. Nygamla strukturer. Med närmast historiematerialistisk förutsägbarhet upprepar sig Pyrisamfundet några kärva element från 1800-talets samhälle. Trots ett mildrat tonläge under kejsar Torulf så är mutantfrågan ständigt aktuell. Människor ser sig generellt som bättre än mutanter, i alla fall i Pyrisamfundet med omnejd. Speciellt misstänksam är man mot lömska si-mutanter, som ofta kan misstas för vanliga människor. Pyrisamfundet är ett utpräglat klassamhälle, grovt generaliserat. Människor och deras svurna djurmutanter på toppen och de förtryckta muterade människorna på botten.
Alla slags tänkande varelser återfinns under Torulfs upplysta regering i samtliga samhällsskikt, men representerade i väldigt olika grad, och fördomar är ständigt en beklaglig del av vardagen. Men när spinnerier och stålverk fylls av böjda mutantryggar höjs även knytnävar i trots mot överheten.